De kallades tattare, men också skojare, tavringar, knävlingar och dinglare. Själva benämner de sig resande. Trots att dåtidens bönder och borgare behövde deras varor och uppskattade deras tjänster, var de samhällets mest föraktade grupp. Och bilden av dem var klar hos gemene man. Mörkhyade och svarthåriga människor som dog omkring på vägarna. De dök upp på hästmarknader och tivolin, och de sålde dukar, vispar och klockor. Och så stal de, sa man, och slogs med kniv. Fram på 1970-talet försvann tattarna plötsligt. Forskare menade att de upplöstes som grupp när samhället förbättrades. Men i verkligheten fanns de resande kvar, och fortfarande lever de mitt ibland oss. Minst 30 000 svenskar har resande på brå, ungefär lika många som samerna. De har vanliga svenska namn och bor mitt ibland oss i lägenheter och hus i vanliga bostadsområden. Fast de har ett eget språk, de har en egen kultur och egna traditioner, men bara när de är tillsammans med sina egna. Resandeidentiteten är för många en väl dold hemlighet. Många har varit rädda att träda fram, men efter radio- och tv-programmen i slutet av 1990-talet blev det lättare. Jag åkte runt i resande i Sverige, Norge, Frankrike, Holland, England och Irland för att intervjua dem. Men rädslan saknar inte skäl. 1637 kom en lag om att tattarna skulle fördrivas ur landet. Män av resandeursprung hotades omgående straffas till döden genom hängning. Och Svenska kyrkan förbjöd resande att döpas, konfirmeras, vigas och begravas inom kyrkans ram. Med hjälp av tvångssteriliseringar försöker samhället på 1900-talet medvetet decimera deras antal av rent rasmässiga skäl. På flera platser genomfördes etnisk rensning av resande. I boken beskriver jag hur det gick till på tre av platserna: Snarsmån i Bohuslän, Krämarstan i Finnröja och i Jönköping. Under omfattande raskravaller fördrevs över 400 resande med våld ut ur Jönköping sommaren 1948. Om allt detta tiger vi fortfarande. Och vad värre är, det finns fortfarande inget nedtecknat om händelserna i skolans historieböcker.